tråkigt och kludigt. Hej! Välkomna hit till Eskilstuna torsdagsrally. Idag ska vi köra rally på Ekebybanan. Det blir sprint. Snabbast totaltid vinner. Enkelt. Vi har precis varit besiktat 240. Inga anmärkningar. Och nu är det dags för något som kallas för track walk. Vi ska gå banan, notera vart det kanske finns hinder, vart det finns gropar, vart det finns krön. Och försöka optimera varvet då. Så att det blir lite frukost och lite track walk. Så vi hoppar över på telefon så går vi ett varv på banan. Då har vi start här. Full gas och så upp för hela den här backen där uppe. Och idag går banan åt andra hållet, eller åt fel håll i mina ögon. Vilket gör att jag har noll erfarenhet av den här banan. Det blir första gången vi går åt det här hållet. Sjukt spännande. Folk säger att den går snabbare åt det här hållet. Vilket också ska bli väldigt spännande att se om det gör. Idag ska vi satsa lite. Ja. Det verkar som att vi kommer otur med vädret. Det är sol och fint nu, men det ska bli totalt ösregn sen. Så. Vi får se. Vi får se hur det går. Ja, den har minskat. Nu är det bara 30% att det ska räkna. Bra, då hoppas vi att vi hinner köra vår första varv. Torrt, så här i alla fall. För asfalten här blir svinhal när det regnar. Kommer vi runt i chikanområdet. Här gäller det att inte gena. För då går man upp på två hjul här. Och vi håller nog tvåan stumt genom hela det här. Lite vänsterbroms bara. Annars bara håller. De håller på att göra banan jäkligt fina. Preppar med, vad heter det? Vält, eller vad heter det? Ni ser vad fint de gör här. Full spjärn trean. Ut för den här enorma backen. Och sen ner till grön där nere. Kommer man där bortifrån. Och så är det vinkel vänster här. Det är jätteskarpt. Svårt hur vi ska göra med växelval och grejer. Eller om vi ska sladda det in, eller om vi ska köra igenom. Ja, jag vet inte vad man tjänar mest på. Om man ska... För misslyckas man med förhänget, då tappar man det helt. Det är det. Första varvet tror jag vi kör igenom. För att känna hur det låter vettigt. Om vi ligger på de växlarna vi gör. Vi kanske ligger fyran här istället. Exakt, alltså, ingen aning. För första varvet, då tror jag man kör lite... Safe. Lite safe. Så den andra varv vi känner mig, för jag skulle kunna hålla mycket längre. Ja, då gör man ju det. Ja. Så går vi på här, runt banan, och så går den tillbaka genom vid sekretariat alltihopa. Ut på planen, upp skogslänten och sen är vi i mål. Ja. Fränt! Idag har vi även ett helt nytt intercomsystem för GoPro. Så om allt lirar så kommer ni höra exakt hur vi kommunicerar i bilen. Gurra kommer inte läsa upp några noter, för den här tävlingen är notfri. Så det finns ingen som har noter idag. Där måste vi säkert diskutera lite. Ja. Kom igen nu då, eller passa här, eller sådana grejer. Så att, hoppas det lirar bra så att ni får en rolig upplevelse. Det är jobbigare att gå varv än att köra rally. Ja. Mm. Nu kör vi. Jaha då, damer och herrar. Jag vet inte om ni hör oss. Men om ni gör det, så är det rally premiero. Eskilstuna torsdagssprinten. Snabb bana, det är obehagligt. Ja. Jag gillar inte när den är för snabb liksom. Men det ska bli skoj. Alltså mitt hjärta, det slår hårt. Ja. Man kan inte bara hålla. Då spinner det bara. Får liksom pumpa fram fästet och sen ja. Och så snåla upp över det där trädet då. Ja. För där kunde man kanske åka isch rakt. Nej, vad ska du göra helgen då? Jag? Ska på någon jävla marknad idag tydligen. Jaså. Sen ska jag meka moppe. Trevligt. Sen... ja, jag vet inte. Det som händer, händer. Mm. Du då? Ja, det blir hotell. Oj, oj, oj. Lite dompa. Man är fyllt 30. En gång kan man köpa dompa. Ja, ja, ja. Beror på hur det går idag. Speciellt om man har helgfritt med barn. Mm. Smäller vi idag, då blir det ingen domp. Nej. Då blir det alkoholfri Pripps. Kostar de 3 kronor burken. Blir vi pallplats, då blir det vaska en dompa. Ja. Nej. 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 Det gick ju då, men jag har ju tankat bilen idag. Ja.
Nu kör vi, Gurra. Kom igen nu då! Lite piano första varvet. Ja då. Kanske. Är du redo? Jag är redo. Kopplingen då, tar den. Ja, det är bra. Här blir det skarpt. Håll i dig nu då. Ja då. Oj jävlar! Jag tror fan vi lättar. Oj jävlar! Jag tror fan vi lättar. Såja! Det har varit målgång för 159. Då är det Hellström. Tiden blir 2.11. Ettan. Hållstjärn på två. Bra genat. Håll i dig. Ja då, det är bara... Åh, håll! Åh, håll! Vänta, det går. Det går. Åh! Jävlar! Vi hoppar och vi voltar typ och vi... Fan! Ska man stanna här i 2 sekunder innan man får... Tempen är hög. Ja, han kokar. Den där bilden vill jag se när vi är över vallen. Luktar bränt. Ja. Öppnar du huven? Är inte kommet. Oh. Ja, vi gick ut alldeles för hårt. Alltså alldeles för hårt. Det gick på 2 hjul 2 gånger. Det var upp i en vall. Kolla här på däcket. Vi har skjutit in grus i fälgkanten hela vägen. Vi är rent fälgarna nu. Återigen, tempproblem. Men nu sitter remmarna där de ska. Så varför går den upp i temp? Dålig kanske vattenpump, topplockspackning, termostat. Ingen aning. Men vi kör igenom den här tävlingen i alla fall, för det är korta sträckor. Men kul hade jag. Jävlar i den lilla lådan. Fortsatt värmeproblem har vi här. Och i och med att vattenpumpen snurrar som den ska nu, ingen remslir alls, det nya fästet funkar perfekt. Så säger uteslutningsmetoden att antingen är det en toppackning på gång, eller så är det en termostat. Så att vi kör en liten variant här och släpper på termostathuset och plockar ut termostaten och kör utan den en repa. Då borde vi hamna på kanske 70 grader istället i motortemp, vilket är bättre än 120 eftersom man kokar då. Så man ska ju bara ner här, enkelt. Vi släpper på de två. Lyfter termostathuset. Plockar ur termostaten och sätter tillbaka det. Där har vi den. Jag vet inte om den är frisk, det får vi kolla på hemma. Men nu kör vi utan den i alla fall. Eller få packningen rak här bara. Det är väl det enda.
och de två. Mm. Drar vi åt och så luftar vi och så kollar vi om det håller tätt. Ja, termostaten bortplockad och dags för ny sträcka, ny körning. Så vi håller tummarna, hoppar in i GoPro. Nu är det nära. 35 sekunder. 24, 23, 22, 21. Jäklar vad hjärtat slår. Ja, men det ska det göra. Slaget där i alla fall. Sådär ja, det gick mycket bättre. Hur jävla kommer det här? Oj, jävla vad läskigt det är. Frågan är om det är dumt att köra när han kokar. Han kokar fortfarande värre än förut till och med. Och jag vet inte, alltså, vi vill inte skotta maskinen bara för att vi vill köra ett varv till liksom. Så är frågan om vi ska peta igenom andra eller sista bara utan tokvarv liksom. Bara åka bumpa och bara för att få en tid och en målgång. För 2 liter tror jag kan ur sig det här varvet. Och det var utan termostat. Så det lutar åt att det är toppackning eller vattenpumpen. Tyckte jag hade ett lite distinkt skrikande ljud i den när vi precis startade. Som det brukar låta när lagren i vattenpumpen blir dåliga. Så. Hette fan. Tråkigt och kludigt. Okej, nu har vi diskuterat fram och tillbaka. Vi har kollat på bilen. Det verkar inte vara toppackning, men vi har inte komprovat den. Men han har inte sugit i sig något glykol, utan det ligger på utsidan. Troligtvis en vattenpump eller något annat. Vi har beslutat oss för att köra 3:e omgången för att få en sluttid och ett fullföljande av rallyt. Men vi kommer inte gå all in, utan vi kommer lägga i 3:an mycket tidigare. Vi vill inte ligga och tokvarva, utan vi ska ta oss i mål. Så. Vi tar oss i mål på en okej tid så vi får en sluttid. Nu åker vi. Nu tar vi det i mål, gudda. Tack! Det gör vi. Lite snällare iväg då. Ja, inte hårt. Kör som du vill.
Där ja, inget tomt varv. Det är bra. Valpigt. Tempen är bra. Farten är bra. Läskigt. Hopp. Oj, jävlar. Ska. Det går. Det går. Den är 90. Men det är kort stund. Det håller. Oh shit. Hem. Han håller sig jättebra till sista kurvan. Det var, jag tyckte det gick bra för att vara så sönderkört. Ja, ja, ja. Tack för ett bra rally. Vi kör en summering lite utanför bilen sen. Ja då. Hej. Vi är i mål. Maskinen höll. Tempen, kaos. Så att, ja. Rallybilen... Alltså den är ju trasig, någonting är ju paj helt enkelt och det är ju jättetråkigt. Plus att vi genade alldeles för hårt i sista där så vi tog med fronten. Men hej, jag har sett värre saker. Här fyller vi hela 2 liter åt gången. 2 liter på 2 minuters varvtid. Och då är det på min. Aj, aj. Ja, det är hem och felsöka. Vi lastar nu så summerar vi tider och sånt. Sådär, hemma och i mål. Vi är hela, bilen däremot inte hel. Kört sönder fronten, 2 fästen. Och någonting maskinellt då. Topplockspackning, vattenpump. Jag tyckte det droppa bakom koppen på vattenpumpen, men jag vet inte. Vi körde utan termostat och hade en motortemp på över 100 grader när vi gick över mållinjen. Men! Första varvet, första sträckan, 2.14. Då gick jag ut maxattack, fullt varv, mega hårt. Och tänkte, det här var skitbra. Andra varvet, lite lugnare. Ja, då körde jag en 2.13. Jag förbättrade alltså 1 sekund på att ta det lugnare. Och tredje varvet, när vi bara, okej, vi ska ta oss i mål. Körde typ 3:an hela varvet istället för att hetsa på 2:an. Och vad hände då? Jo, då kör vi en 2.11. Det är det vårt bästa vi har gjort här i Eskilstuna. Så att den körstilen jag är van med ice racing, med drifting, man ska in hårt, varva mycket, Ja, det visar sig att den inte är så effektiv i rally. Jag har haft sjukt mycket folk i depån som har varit fram att snacka, Hugo och deras gäng. Jättemycket bra tips för rally. Vi ska gå ner en däckdimension, vi ska köra nya suler, vi ska kanske kimsa om dämparna bak, alltså vi ska få liksom bilen. Men först kommer vi behöva lägga mycket energi på maskin, för den strular, och med maskin som strular, ja, då får man inga tider, för det kommer inte finnas någon bil kvar. Jag tycker det är sjukt kul med rally och vill fortsätta med rally, så att om jag ska kunna göra det, då lär ni titta på videorna, lämna en tumme upp och sen prenumerera på kanalen, för det kommer nya videos varenda måndag och varenda fredag 15.00. Stort tack till alla som var med idag, tack för att ni kollar, ha det bäst, hej!